Att ha en avsikt med vår produkt är naturligtvis essentiellt när vi måste förändra den så ofta. Och då finns det ju verktyg och metoder som vi använder för att just definiera riktning och avsikt med vår produkt. Men har ni tänkt på hur mycket tid vi ägnar åt att prata om metoder och tillvägagångssätt och gemensamma arbetssätt? Det är inte det jag som kund köper. Det är inte det kunden konsumerar, va? Så vi är upptagna hela tiden med att engagera oss i sånt som epics, initiativ, ni har features, stories och kanske om ni jobbar storskaligt en massa kapabiliteter och förmågor ni ska bygga. Men vi blir väldigt upptagna av det här hela tiden och ser kanske inte skogen för alla träd. Så vi vill ju gärna också bygga en trädstruktur av allting, va? Det ska koppla an till allting och det är kanske inte säkert att det här som sitter i toppen på trädet är dit vi vill vara på väg. Så när jag frågar vad kunden vill ha, så en alldeles pragmatisk, praktisk, vanlig kund vill kanske ha någonting som är lätt att konsumera, som känns som en hel produkt. Där jag inte bara fokuserar på grundfunktionen i en bil eller i en tjänst, utan också lägger till förmågor runt omkring, hela organisationens förmågor, för att stödja kunden i dess användande av produkten och till och med en avveckling av produkten. Så om nu kunden vill ha det här, den absolut bästa och mest attraktiva produkten som man kan föreställa sig, hur gör vi då med det här trädet? Hur ser vi till att de här trädstrukturerna med de här små sakerna faktiskt riktar sig mot kunden konstant? När jag tittar på en hel produkt, då tycker jag ofta att våra initiativ, våra saker vi bygger, handlar om att gå från den här kärnprodukten, som visserligen fungerar men kanske inte är så attraktiv, till att faktiskt ta oss ut mot potentiella nya innovativa produkter. Det är det som gör att de kanske inte upplevs som stabila. Men hur kommer vi då tillbaka till stabiliteten i produkterna? För mig handlar det väldigt mycket om att kunna peka ut riktning. Att ha ett intent med vår produkt. Vår lösning, vår tjänst. När jag pratar med team och organisationer som jobbar med väldigt självgående, självständiga team, så är de ofta ganska små av sin natur. När vi kör den autonoma bilen, den självkörande bilen, ensam på en motorväg, då är det ganska lätt att hålla riktning och hålla koll på vad vi levererar och vad vi behöver göra tillsammans. Men den autonoma bilen finns ju i en kontext. Och den kontexten ser ju tyvärr ofta ut så här, va? Där varje självkörande bil, för att den ska ha förmåga att navigera i trafiken, så behöver den också hålla koll på andra bilar. Den behöver också fundera på när kommer vi fram. Den behöver alltså interagera med ett kopplat system. Och när man gör det, då behöver just den här bilen förstå mål, förstå hur långt den har kört, hur långt det är kvar. Den behöver veta, vad är det jag kan fatta för beslut själv? Och vad är det min förare beslutar åt mig? Den som någon gång har satt riktningen för dit vi är på väg. För att den överhuvudtaget ska fungera, så behöver den naturligtvis kontinuerligt lära sig mer av vart vi är på väg och hur trafiken just då fungerar. Jag skulle hävda att hela den här funktionen som vi pratar om här bygger på en ömsesidig tillit till fordonets och programmets förmåga att navigera. På samma sätt som att även fordonet behöver ha tillit till sin förare som kan hoppa in när det behövs. Så vi kan vara ganska överens om att även en självkörande bil behöver någon form av riktning för att fungera, va?
Och då kan vi prata teknikaliteter, vi kan prata metoder och så vidare. Och jag har valt att inte prata så mycket om hur det här Objectives and Key Results fungerar. Men kort om detta. Vi använder ändå OKR, Objectives and Key Results, för att just kommunicera avsikt. För att ställa en fråga till organisationen med ett mål som vi har sett att vi vill nå. Vi vill motivera, intressera och också utmana vår organisation till att ta oss till det där målet. Och det gäller ju då naturligtvis för det här självständiga teamet. Men det gäller för den självständiga delen av organisationen. Det gäller för vårt samarbete. För att jag ska veta hur långt jag har kommit och hur långt jag har kvar. Så lägger jag till mina key results som gör att jag kan på ett kvantitativt sätt mäta hur många kilometer är det kvar till målet. Och det kan ju då se ut så här, bara för att ge en litet exempel. Jag vill naturligtvis höja min intäkt från e-handeln. Det är många som gör det nu efter de här senaste åren. Hur gör jag detta? Vad är det jag behöver veta? Den frågan svarar jag inte på när jag pratar om de strategiska målen. Utan jag pratar istället om hur vet jag att jag har närmat mig målet? Hur vet jag att jag eventuellt riktar mot mitt mål? Genom att bygga upp sen olika saker vi gör under key resultsen. Det gör ju att jag kan både mäta, lära och välja vad jag ska fokusera på. Ett key result som efter ett långt tidsarbete inte når upp till mer än en väldigt, väldigt liten skillnad. Då kanske jag bör besluta mig för att byta riktning. Att skippa det till förmån för de andra. Om vi jobbar med den här kunskapsdatabasen och kunskapskällan SAFE, så vet vi också att det finns mål och riktningar även för mindre grupperingar som vi kallar agila release-tåg. Och även där så kan vi faktiskt jobba med att bygga upp våra mer riktningsorienterade mål efter en samplanering eller Big Room Planning, PI Planning. Om vi har tid, om vi tycker att det är relevant att jobba på en 10-veckors horisont så här. När vi gör det här så har jag några lärdomar som jag tycker är viktigt att ta med sig. Som är ganska otekniska i sin art. Vi behöver faktiskt fråga efter riktning. Och vi behöver kommunicera tillbaka vår riktning. Inte falla ner för mycket att svara med aktiviteter och hur. Utan fortfarande prata om vårt varför. När vi samlas kring mål så här, då möter vi en hel del olika beroenden och samarbetsformer som vi måste ha. Förstärk de som är positiva. Snarare än att bara fokusera på att ta bort det som är dåligt. När vi samlas så kommunicerar vi väldigt mycket kring det här. Finns det nya kommunikationsmönster som kan utifrån vår samtal lära oss vilka som behöver jobba ihop för att nå våra mål? På ett smidigt sätt. Men jag kan inte nöja mig med 3. Så 5, 4. Lutar jag på den transparensen som det här målarbetet ger. Om vi kommunicerar intent och får tillbaka ett intent. Då är vi ganska, kan vi vara ganska transparenta i vart vi är på väg. Hur långt vi har kommit och hur långt det är kvar. Och glöm inte att när vi kör det här. Så ska vi sikta på en riktning. Och det är vart kunden just nu befinner sig. Tack ska ni ha.